Jag hjälper dig så vlogg igen. Jag sitter jag med solglasögon och kjol faktiskt. Den här gången. Igår håller jag på med mina strandbyxor dem igen. Faktiskt. Och inte bara det, så ska jag ha dem igen. Fast imorgon. Om du undrar varför. Det är för att det är sommar verkligen. Det är ju sommar. Det är fantastiskt. Verkligen. Jag tror det är nog 25 grader. Och tindra ska jag bada idag dem igen. Med Rasmus dem igen. Faktiskt, han skrev det förut på Facebook om det. Titeln till den här vloggen är inte om det, utan titeln till den här vloggen är om Kitty faktiskt. För att idag fyller hon år igen. Så glömde jag att gratta henne, eller? Och Peter också åker på nu. Det ska jag tänka på nu. Idag fyller Kitty... Nu, så gör jag Kitty och Peter. Eller Peter och Kitty. Kitty och Peter, ja. Idag fyller Kitty och Peter... Så här. Idag fyller Kitty och Peter år. Missa inte den här vloggen. Det var så att de gör ju det idag. De fyller år idag, alla. Så gå in, så glömde gratta dem bara. Jag har ju redan fyllt år för länge sedan. Det vet ni igen. Så den här vloggen är om det. Som jag sa där, att vi håller på att äta hamburgare som nu. Det är som faktiskt, det gör vi ju redan. Bara för vi håller på att utvärdera, alla igen. Vårat Hedfors kalas. Vi hade sägs här. Det är lite grejer här också, som ärtpåsar och lite så här. Det var att vi har söndagsskola nämligen. Idag nämligen. Så därför. Och lite av sakerna hade vi på Hedforskalaset till och med. Väldigt tur faktiskt. På tal om det, nästa vlogg är om det. Jag ska berätta hur det var. Det här kalaset här i kyrkan. Faktiskt ändå faktiskt. Så missa inte den här vloggen. Så jag tänker mig nu. Victoria ska berätta hur det var på Hedfors kalaset. Missa inte den vloggen. Det var så faktiskt. För det ska jag också göra. Berätta hur det var och även hur mycket folk det var faktiskt. Missa inte den vloggen. Det vloggar jag sen. Men dessutom, det var det. Sen idag när jag kom hem till min familj. Jag ser dit igen, jag ska göra igen, jag ser dit igen bara för att jag ska fika, så kan jag säga egentligen. Mer så kan jag inte säga, jag blir inte berättad för mycket, så kan jag säga. Jag bara berättar bara det bara, att vi ska bara fika idag, så kan jag säga bara. Rebarberpaj. Men så här kan jag säga redan, mormor och morfar kommer. Så kan jag säga, bara det jag kan säga. Att vi ska fika och att mormor och morfar kommer. Det kan jag bara säga. Resten säger inte jag. Det gör inte jag. Men däremot så kommer mormor och morfar och fikar hos oss faktiskt. Så kan jag säga. I nästa vlogg så som jag sa där att jag ska berätta hur det var att ha det här Hedforskalaset. Jag gjorde inte den vloggen då för när vi hade det då. Egentligen så har jag gjort idag egentligen. Idag så har vi Hedforskalaset här i kyrkan. Men det blev aldrig så. Det var för jag var tvungen att åka hem för att prata med Tindra då. Men ni som följer mig i Tindra vet ju det att jag och hon har tagit en paus ifrån varandra. Du vet det, ni är redan. Jag vill inte säga det egentligen. Men det sa jag i förra vloggen också. I förra vloggen som jag gjorde var ju om mig och Dal nämligen. För att jag har hjälpt till med våran USA-tidning. För jag har klart dem faktiskt. I nästa vlogg, som jag sa precis. Så det ska jag göra sen när jag kommer hem sen. Till min familj. Efter jag har varit i poolen och badat faktiskt. För att jag ska nu bada dem igen. Jag sa till pappa. Jag sa till pappa om det dem igen. Att jag ska göra det. Och det stämmer också. Det ska jag också till och med. Så vi har ju haft poolen ganska länge nu, i 10 år nu. Så jag kommer att vlogga om det också faktiskt. Vi i familjen har haft våran pool i 10 år. Minns inte den vloggen, det var samma faktiskt. Och lite mer vanliga vloggar kommer det faktiskt. Jag har ju precis gjort 2 vloggar av Viktor och Gustav Norén precis. Både att de har eget TV-program som går på måndagar klockan 9. Och även att de gör ett album inom programmet. Med låtar som finns med i programmet. Till och med, så kan jag säga. Redan. Så gå in på Spotify och lyssna på låtarna. De är jättebra faktiskt. Jag gör den för länge sedan.
De är hur bra som helst. Vi hade till de ena låterna hade vi här på Hedefarskalaset. Och det var ju min sjung med Blomma faktiskt. Faktiskt, det är så fint. Tycker jag i alla fall att den är i alla fall. Det passar perfekt. Och den är både, både somrig, julig. Man kan bara dansa till den och annat. Och det är natur för mig faktiskt. Och allt gett kan jag säga egentligen. Och jag vill passa på att träffa lite jakt och tacka er hur ni har prenumererat och gillat och delat och vad och kommenterat och på kanalen och gillat mina och Sindras och Kittis och Viktors och Jonas och även vi på Hellbergets och även alla andra som jag inte känner och känner som var lite normala vänsterias. Som var lite normala vänsterias. Alla, jag vill inte säga något mer så egentligen. Alla egentligen. Allas Instagram-konton faktiskt. Faktiskt, jag vet inte om faktiskt. Jag säger bara alla, jag vill inte säga något mer så bara. Allas Instagram, allas alltså, konton överallt och även Torp. De har det men jag tror att de har det på Instagram också, Torpkonferensen. Om ni åker dit också så kan ni boka i tid. För det brukar vi göra i familjen. Så att. Och dessutom så. Och så att säga att. Ni som känner mig. Så här. Ni som sitter på den här vloggen snart. Mina och Tindra som hittar polare. Eller någon andra. Kanske Tindra kanske. Om ni. Så här. Tindra skrev ju på Facebook förut idag. Att det var tråkigt på Facebook. Så om ni ser det på Facebook, ni som bor i Florida eller Helena eller något sånt här, eller hennes syster alltså Sigrid, så kan ni kontakta till du kan du Sigrid kolla på den här vloggen och kontakta Tindra för hon har väl tråkigt hemma. För hon, ja, så kan man och att hon faktiskt, idag är hon bara idag, men om ni ser att hon har väl tråkigt igen, så får du Sigrid se den här vloggen och kontakta Tindra, din lilla syster. All din stöd just nu. Och även Emma och Elisa med faktiskt. För att vi har ju haft så mycket kontakt och även jag umgick så mycket på gymnasiet till och med. För att när jag och Tindra gick kvar på skolan eller på gymnasiet så hade vi så mycket saker att göra. Alltså det var ju väl mycket inom så här. Vi har ju vänner, det har vi. Alltså alla har ju vänner, det har vi ju alla. Även Tindra med. Men bara några i Florida, några i Stenkullen och sådär. Men mest har vänner här i Lerum egentligen. Hon vill bo här i Lerum. Hon har sagt det till dig, jag vill bo i Lerum för jag har många vänner där. Har sagt och jag kan förstå det faktiskt. För att jag ser på henne att hon, just nu som jag vet att vi har tagit paus, vet jag att du har gjort. Men det betyder inte att vi ska inte umgås än så. Men det gör vi ju redan för länge sedan egentligen. Vi gör ju det redan. För att vi jobbar ju på samma jobb. För det gör vi ju. Men hon tar paus för jobbet också faktiskt. För hon har för att det är för mycket annars för henne. Det blir för mycket i huvudet och sen så att det blir som kaos i huvudet. Så det är därför hon vill vara hemma och samla sig ifrån det egentligen. Och så att allting är lite annorlunda just nu faktiskt. Både att vi har tagit paus redan och att hon har pausat jobbet ett tag faktiskt. Och Tindra väntar på ett svar av Kitty. För att de ska festa, det ska de. Men de har inte gjort det än, men de kommer göra det. Nej vet jag inte, men de kommer säkert göra det. Men och att de ska gå bio så också då. Det var något som också var vad det var. Och sådär. Så det är ju en del som ligger i pipen just nu. Men de har inte gjort någonting sånt här just nu. Men
de har ju inte gjort någonting egentligen, alltså utifrån jobbet, alltså utanför jobbet. Jag tycker att de gör det faktiskt. För att de har inte gjort det över huvudtaget. De har fast inte, de har gjort det tidigare, men vad händer? De gör inte det. De måste göra det. Jag bestämmer inte det så, jag bestämmer inte det. Utan det är bara att jag säger vad det får från mitt hjärta egentligen. Jag tycker att det är dags nu, för att de har gjort det väldigt mycket ett tag. Just ett bra tag, men vi får se hur det artar sig med det. Men jag tror att det kommer lösa sig på något sätt, hur vet jag inte, men de kommer lösa det själva. För de känner man då i 4 år. Inte längre än jag och Tindra, nej, utan bara i 4 år. Jag och Kitty har känt varandra i 4 år, 5 år. Jag och Tindra däremot har känt varandra längre än så faktiskt. Vi har känt varandra sedan BB. Jag är över 26-23 år. För att vi har känt varandra så hemma länge. Vi bråkar aldrig, det gör vi inte. Vi pratar om det långt innan. Alltså allt. Men vad var det egentligen? Men hennes behov är att hon blir arg kan hon, men det är hennes behov att bli det. Men annars är hon fantastisk att vara med. Alltså hon kan bli arg kan hon, det är hennes behov att hon kan bli det. Men det går alltid att lösa sig faktiskt. Det är att det kanske tar väldigt lång tid, många år och sådär, men och sen så blir det bättre faktiskt. Och vi pratar som vi man brukar ju egentligen. Man pratar med vem man pratar om. Man pratar på telefon till exempel. Som jag nu bara i vloggen till exempel. Eller så. Eller att skriva till varandra eller sånt här. Och kolla läget med varandra liksom. Det är lite olika enkelt. Och man åker ut och gör saker. Antingen med sina boenden. Bland annat som en del gör. Jag kommer... Ja, just som jag gör ibland och även med Tinder med. Jag kommer kanske åka till Danmark med mitt boende. Till och med. Från att jag sa det, men jag kanske gör det. Jag kommer göra något om det faktiskt. Victoria ska kanske åka till Danmark med sitt boende. Visar inte den där vloggen. Men det är faktiskt sant faktiskt. Och Tinder ska också göra det fast med sin mamma. Men... Så det är liksom olika egentligen. Det är ingen roll egentligen, jag har inte sagt er om det i mitt vlogg, men att jag började prata efter 26 år och gilla efter 26 år. Jag kanske inte sagt det till er en gång, det hade jag överhuvudtaget. Men däremot finns det många roliga saker som händer härnäst faktiskt. Jag kanske åker ut och tar en drink kanske, eller jag vet jag, eller åka och fest till exempel, som Tinder och Kitty gör bland annat. Jag och Kitty kanske gör det någon gång. Och sen... alltså vad vet jag. Man kan liksom gå på bio, eller man kan åka till Ullared eller Ikea. Vad som helst, men det gör roll vad det är man gör. Man kan också åka ut själv och göra någonting. Alltså helt själv. Sen träffa någon kompis. Åka någonstans, försöka bada till exempel som Tinder gör bland annat med Rasmus. Och även att gå på restaurang och dricka öl som Tinder brukar göra med sin familj. Jag dricker inte öl kanske, så här, jag hörde personen säga till er redan nu. Jag dricker aldrig öl, jag gör aldrig det. Men om jag ska dricka öl så måste jag dricka alkoholfri, så kan jag säga. Jag får inte dricka öl egentligen, det får inte jag. Men jag har smakat på Tindras solöl en gång. På hennes studentfest faktiskt. En gång. Och då kommer jag inte vara det. Jag kommer vlogga om det till dem också. Faktiskt om det jag talar om det. Faktiskt. Victoria har smakat på Tindras solöl. På hennes studentfest. Mitt ändå i den där vloggen. Det fanns samma faktiskt. För det har jag också. Det var bara då. Bara lite grann, lite mycket. Men lite grann bara. Sen drack Tindra resten av ölen. Eller ölet så här. Och bland annat till exempel, man kan ju också boka in saker i förväg. Man kan gå på en weekend eller åka på weekend som helst. Eller vad vet jag, åka utomlands eller vad som helst. Man kan ju åka
man kan åka båt eller någonting, åkte till, jag vet jag, sommarstuga som man lät som Tindra har bland annat tillsammans med sin familj. Åka båt eller vad vet jag, eller kanske, vad vet jag, springer och vad det är, massa saker att göra. Jag och Tindra gör saker på sommaren. Det finns massa roliga saker man kan göra utanför jobbet, inte bara innanför jobbet. Jag är en sån person som är aktiv. Jag är alltid aktiv. För att jag är med på olika saker. Jag följer med familjer på någonting. Och inte vill så säger jag till såklart att jag inte orkar och inte vill. Men ändå så åker jag med ändå. Och varje år så har vi olika traditioner. Som bland annat att vi firar nyår ihop med familjen Vännemyr till exempel. Vi firar jul hemma med min familj till exempel. Jag gör det faktiskt. För jag är ju hos min familj varje jul faktiskt. Och varje sommar också i sig. Men, och att det är olika egentligen, vi har olika traditioner varje år. Vi åker till torp varje midsommar. Alltså, vi gör ju det innan midsommarafton. Vi åker några dagar innan, på en onsdag gör vi. Och så åker vi till torp liksom. Men det är väldigt kul tycker jag faktiskt. Att man får göra saker utanför man inte har gjort egentligen för början, utifrån sin konfirmation. Det har jag aldrig sagt innan, någon vlogg egentligen, överhuvudtaget. Men det är faktiskt samma tid som jag sa precis. Så det är liksom olika saker man kan göra. Inte bara vara hemma och ha tråkigt. Man ska inte ha tråkigt på sommaren. Man ska inte ha det. Jag tycker att Tindra ska som gå till drängsredsbadet igen eller åka till Aspen eller sånt där, för med Erik till innebandyn igen som hon brukar göra. I Elevens Arena eller Rudsbergshallen, eller ja, Rudsbergshallen eller som vi kallar det för Ryddan. Snart så ska de ha en innebandycup. Vi på Hällberget har precis vunnit över ett annat lag. Sist faktiskt. Men nu är det ju en cup som vi ska ha snart, men Tindra ska ha det med sitt lag FBC Lerum. FBC Lerum faktiskt, som har faktiskt startat ihop med sin pojkvän Erik, som varit min pojkvän förut, inte längre, men förut. Jag var ihop en gång innan. Men nu är Tindra och Erik ihop nu mera, men då var jag och han det. Men det är lite olika faktiskt. Till exempel det. Eller vad vet jag. Eller att man skriver och frågar familjen. Vad ska ni göra idag? Jag har inte att göra. Och då kanske Tindras mamma kanske skriver att jag sitter inte med så går hon för mig och vill följa med. Och då var jag absolut. Och då följer de med liksom. Det är enkelt att bara fråga. Man ska fråga. Det är inte så att man bara. Man måste våga. Så det är som nu blir här vloggen väldigt allvarlig, men ändå, men jag menar fast allvar nu. Jag är fast ärlig mot er nu. Det är fast sant så jag säger till er nu. Det är fast det. Och jag är som person som aldrig bråkar med någon. Det är inte jag eller. Jag är som några andra som har YouTube och TikTok med Nora och Julia. Och alltså allt det där med sedeln blir det egentligen, men det är faktiskt sant. Jag är sån som löser problem och såna saker, och jag är sån person som, vad säger man? Jag är sån person som vill hjälpa till, kan säga, och lösa andra grejer, så kan jag säga egentligen. Sedeln mig, jag är här. Men det är lite olika faktiskt. Allt som de nämner, och jag nämner också, alltså vad det egentligen. Alltså, jag vet inte vad jag kan säga just nu, men jag har sagt allt, jag är real. Men alltså, det finns en massa saker som kan säga egentligen. Så kan säga. Det är en del som man måste våga släppa ut, så kan säga. Och våga göra saker som man har tänkt på innan när man gör det. Liksom. Ja. Det är det man ska egentligen göra, så kan jag säga. Och jag
just nu som jag sa det, alltså så att vi håller på att utvärdera i det första kalaset, det är en allvarlig sak. Så det är liksom massa allvarliga saker som jag kommer finnas med i den här vloggen, till och med på en sån sak. Så det är som, jag ska kolla hur långt jag har gjort. Okej, okay, vet du det. Jag ska bara kolla hur långt jag har gjort den här vloggen. Alltså jag säger det åt er. Men det är liksom olika. Men det här som vi pratar om er nu i vloggen är också allvarlig. Också faktiskt. Det kommer märka jag mitt i vloggen sen. Men det finns olika faktorer i det, så att säga. Men jag tror att det finns en del sak som man vill göra själv, så att säga. Jag ska snart röra mig. Men om du ser mer av allt sånt här, allvarlighet eller något sånt här. Jag kommer att finnas en till sån här vlogg. Berätta grej faktiskt. För Victor har ju sagt att jag berättade hur det var i fredagen. Men sen studentsaker också faktiskt. Så jag missar inte den där vloggen heller med mig och Victor. Om det där. Då kan jag också passa på att lämna om min student och Tindras. Och Tindras och Victors och Eriks student då. Så missar inte det. Och sen så finns det också några andra vloggar också som kommer härnäst också. Just mycket mer förväntat egentligen. Jag kommer vara mycket high såklart i kyrkan, självklart. Det blir en del roliga och härliga aktiviteter som händer härnäst för mig. Jag kommer fortsätta. Alltså det finns så många roliga saker att göra. Jag är så aktiv, verkligen. Det märker jag att jag är det, verkligen. Jag har så mycket att göra. Alltså det finns en del saker jag vill bara välja ut just nu för er. Men jag vill inte ta ut all för långt för er i vloggen. Så att det blir en hel livshistoria i vloggen. Men jag har gjort det redan för länge sedan. Men jag har redan berättat min livshistoria redan för er. Så att det är så lugnt. Så det finns en del roliga saker som händer faktiskt. Som nu på torsdag till exempel, så ska jag på seglägret till exempel. Till Torp snart till och med. Österrike nästa månad. Jag ska kanske till Danmark med mitt boende för att ta det. I Doppland så är det Kitty År till exempel. Kitty och Peter, jag väl. Kitty och Peter för jag idag. Jag är alltid i kyrkan. Jag kommer faktiskt komma tillbaka till ordinarievippen igen i höst igen. Så det är ju en del saker faktiskt. Så det är dansen som vanligt och allt det där som jag brukar liksom. Dansen och vippen och även träningen igen, kvällemanna till exempel. Jag hoppas att jag ska ju tindra också till Paris också med FBC:s lag, FBC Lerum. Jag då kommer att vara kvar här i Sverige, men det var att tindra dem att ska jag åka iväg till Paris. Jag måste hålla på att slå med solglasögon här, men... Så det är ju en del som händer faktiskt. Visst, det ser jag det nästa år faktiskt, på tal om det. Och sen så... Det är så vanligt faktiskt, egentligen. Så det är en massa bra saker ändå. Och så finns det ju en del. Jag ser till Österrike snart bland annat, så det är många roliga saker. Och så har jag hemma igen bland annat, min personal alltså. Ni hör ju redan, det är en massa roliga saker som händer. Så det är, och grillar med mycket, och mycket bar då, och mycket yoghurt. Så det finns en del ändå. Men glöm inte att checka in den här vloggen helt enkelt. Och det finns mer vloggar som kommer härnäst. Annat. Som jag sa redan. I nästa vlogg så ska jag berätta hur det var med det här Hidfors-kalaset. Den här vloggen är om Kitty och Peter att de fyller år idag faktiskt. Så glöm inte att planera och glöm inte att gratta både Kitty och Peter. Så ses vi i nästa vlogg helt enkelt. Och ha en trevlig söndag, hörni. Vi ses i nästa vlogg. Puss, puss, älskar.